I helgen så invigde IKEA ett nytt varuhus i Izmingir i södra Turkiet. Och vid varuutlämningen så uppstod stor kalabalik. Vi måste lära oss att stå i kö! För att vi ska vara med i EU! Vi måste lära oss att stå i kö! Kö! Välkommen! Varsågod! Varsågod, välkommen! Kö! Därför har vi en maskin här. Den kallar vi för kömatik. Säg efter mig, kömatik. Kömatik. Ja, just det. Kömatik. Ja, just det. Kömatik. På den här maskinen finns det en grön knapp. På den här maskinen finns det en grön knapp. På den här underbara knappen man trycker. Ut kommer en lapp. Fantastiskt! Och på den här lappen finns det ett siffra! Och när du har den här lappen, du står i kö, gratulerar! Vad är det då? Nu, din tur, kompis! Man trycker på den här gröna knappen. På den här lappen finns det en siffra, det är din tur. Välkommen! Underbart! Välkomna till civilisationen! Nu, min tur! Jag trycker på den här... Ingen fara! Jag är sist, men vem var jag? Och du är mitt på mellan.